All information om tapeten står på rullens etikett som också är första varvet på rullen. Tänk på att tapeten ibland kan bestå av två rullar beroende på totalbredden. Viktigast är att du kontrollerar måtten samt att det är samma tapetnummer som på din bekräftelse. Läs noga igenom anvisningarna innan påbörjad uppsättning.